Tyvärr är DNs ledarredaktion helt skyddad av växeln och det är omöjligt att få sig en pratstund med dem. Därför kommer jag att börja kommentera de mest uppseendeväckande propagandastyckena som kommer från Bonnier-lakejerna på DN. Blir det uppskattat och många lyssnare kommer jag försöka fortsätta kommentera propagandan vi överöses med. I DN söndagen den 6 november skriver den agendasättande Bonnier-representanten Peter Wolodarski om hur katastrofalt det vore om Trump kom till makten i USA. DN försöker inte ens längre ge sken av att neutralt presentera en balanserad bild av vad som pågår i vår omvärld. Wolodarski skriver att valet har varit ett djupt obehagligt reality-drama. Det kan man visserligen hålla med om eftersom en av kandidaternas väg till makten kantats av sexskandaler men framförallt av mord. Dödligheten bland Clintons före detta medarbetare är skyhög och det kan man läsa mer om här. Sedan skriver Wolodarski om Nixon som är känd för den så kallade Watergate-skandalen som handlade om valfusk under Nixons återvalskampanj. Vad Wolodarski glömmer att nämna i sammanhanget är att Hillary Clinton var en av Nixons medarbetare under denna period och därmed fått lära sig ett och annat om hur man manipulerar valresultat. Vidare skriver Wolodarski om Nixon och Watergate-skandalen. För varje nytt offentliggörande förstärks den stundtals overkliga bilden av USAs 37:e president, en person vars ämbetsutövning präglades av grovhet, paranoia, lögner och en farlig brist på självbehärskning. Allt det som inte bör känneteckna Vita husets hyresgäst. Detta lyckas Wolodarski på något underligt sätt använda som argument för att Trump är farlig. Detta när WikiLeaks och läckt information från forna medarbetare till Clinton säger exakt detta om Hillary Clinton. De läckta ljudinspelningarna motsvaras idag av WikiLeaks, men den jämförelsen bortser Wolodarski konstigt nog ifrån. Mer från Wolodarski. 1974 satte den amerikanska demokratin stopp för galenskapen, mycket tack vare Washington Posts granskande journalistik. Men övertrampen var ett faktum. Den bedrägliga maktutövningen under Nixons 5 presidentår skadade inte bara det politiska livet i USA. Kriget i Vietnam förlängdes och som en följd dödades hundratusentals människor. Att Bill Clinton var guvernör i Arkansas under Iran-Contras-affären och spelade en huvudroll i de operationer där CIA smugglade vapen till Nicaragua och kokain till USA, vilket självklart även Hillary var inblandad i och som med säkerhet kostat många människors liv, både i Nicaragua och i USA, är inget som Wolodarski vill befläcka Hillary med. Att nu det demokratiska systemet i USA, trots sina brister och trots betydande valfusk, eventuellt kommer att stoppa en grovt kriminell person från att komma in i Vita huset redan innan hon har kommit dit, är inget Wolodarski ser som något positivt eftersom Wolodarski är del av det etablissemang som försöker hjälpa Clinton till makten. Troligtvis får världen inte se 5 år till om Clinton får tillgång till Amerikas kärnvapen. Hon har flera gånger indikerat att hon vill attackera Ryssland och USAs nya kärnvapendoktrin om att tillåta en inledningsattack med kärnvapen ger henne grönt ljus att grilla våran planet om inte Putin lyder och gör som hon säger, vilket han inte kommer göra. Här är några exempel på varför Hillary är en fara för världsfreden. And I will make it clear that the United States will treat cyberattacks just like any other attack. We will be ready with serious political, economic and military responses. Med andra ord, om Hillary får för sig att en cyberattack kommer från Ryssland så kommer svampmolnen att poppa upp runt omkring i världen. And we will make sure the Iranians and the world understand that the United States will act decisively if necessary, including taking military action. There will have to be consequences for any violation by Iran and that the nuclear option should not at all be taken off the table. Tillbaka till Wolodarskis propagandastycke. Historien upprepar sig inte, men mörka perioder tenderar att återkomma. På onsdag morgon riskerar USA och världen att vakna upp till ett sådant ögonblick. Då är valet mellan Clinton och Trump avgjort. Det finns en klar risk att USAs nästa president heter Donald Trump. Det är alltså en risk att Trump blir vald som president och detta skulle i så fall inleda en mörk period enligt Wolodarski. Här är lite vad Donald Trump har sagt om internationella relationer, krig och Ryssland. Really, I just think if we got along with Russia, that's not a bad thing. And you know, getting along with other countries, the Democrats are trying to say I like him. So I don't like him. I don't dislike him. I don't have any feelings one way or the other. And it's not going to matter what he says about me. If he says good things or bad things about me. I'm involved with Putin, for I have nothing to do with Putin. I've never spoken to him. I don't know anything about him other than he will respect me.
I don't think Putin has any respect whatsoever for Clinton. I think he does respect me. And I hope I get along great with him. It's possible that we won't, Jeremy. I hope that we get along great with Putin, because it would be great to have Russia with a good relationship. Right now we don't have a good relationship. Döm själv vilken av kandidaterna som representerar avspänning. Intelligenta politiska bedömare, som till exempel Paul Craig Roberts, som för övrigt aldrig skulle anlitas av etablissemangens media, menar att risken för kärnvapenkrig är överhängande och att dagens amerikanska utrikespolitik är orsaken till de eskalerande spänningarna. Jag fortsätter med Volodarskis propagandastycke i DN. Under stora delar av 2016 har politiska experter räknat ut den möjligheten att Trump ska bli president alltså. En person som sprider hat och rasism, hetsar mot minoriteter, skryter om att han förgriper sig på kvinnor, förolämpar grannländer och allierade och gång på gång ljuger, är chanslös i ett nationellt val, har det hetat. Jag tar upp biten om att förolämpa grannländer och allierade. Libyen och Gaddafi var en allierad med USA så länge han spelade med i etablissemangets spel. När han började konstra med att skapa en egen guldbaserad valuta gjorde etablissemanget i västvärlden så här med Gaddafi och Libyen. Detta tycker jag är en förolämpning mot Libyen och libyska folket, och värt att notera är att det var en koalition av västländer där Sverige, även Sveriges flygvapen ingick, som såg till att Gaddafi fick denna behandling. Hillary själv kommenterade saken på detta sättet. We came, we saw, he died. Mer av Volodarskis propaganda. Ingen kan säga att Trump varit otydlig med sina avsikter. Han har inte dolt sin misstro mot den amerikanska demokratin. I själva verket har han uppmuntrat miljontals anhängare att göra som han, spotta på valprocessen, domstolar, landets myndigheter, medier. Han har inte i hemlighet konspirerat om att kasta sin motståndare Hillary Clinton i fängelse, eller antytt att vapenbärare borde göra upp med henne. Allt detta har han gjort helt öppet i vad som för tankarna till en valkampanj i en av de bananrepubliker som USAs diplomater brukar kritisera i skarpa ordalag. Det är med andra ord klandervärt att tvivla på en så kallad demokrati som oförblommerat främjat oligarkernas enorma förmögenhetstillväxt och som även gjort att det i stort sett köpt upp demokratin i USA och nästan hela västvärlden. Möjligen med Island som ett lysande undantag. Att tvivla på den etablissemangsägda så kallade demokratin i väst gör bara ondskefulla personer. Och att kritisera demokratin i Ryssland, Ungern och Polen är i stort sett en förutsättning för att framställas som god i etablissemangets media. Att någon har fräckheten att antyda att etablissemangets presidentkandidat egentligen hör hemma i fängelse är i det närmaste ett helgerån om man ska tro etablissemangslakejen Volodarski. För politiskt intresserade brukar amerikanska presidentval vara fascinerande att följa. 2016 års utgåva har varit ett djupt obehagligt realitydrama med återkommande ekon från de bruna delarna av Europas 1900-tal. Ja, tillåt mig småle. Man är med andra ord en potentiell massmördare om man inte köper de data och de politiker som etablissemanget presenterar för oss. Referenserna till de bruna delarna av historien, eller att man kan höra att stöveltrampet, eller Europas mörka arv från 30- och 40-talet, är alla rasistiska referenser som ska få vita att känna skuld för att något inte har gjort. Vita människor ska med andra ord vara uppmärksamma på sin potential att bli massmördare om vi börjar tänka själva och inte rakt av köper de tankar som etablissemanget försöker plantera hos oss. Massmördareferenserna har dock använts till leda och börjat tappa sin effekt även bland folk som ännu inte vaknat till etablissemangets bedrägeri. Donald Trump är inte en normal kandidat. I normala tider hade han varit chanslös mot praktiskt taget vilken rutinerad politiker som helst. För Bonnier-representanten Volodarski är normala tider den tid då etablissemanget får bestämma vad som är normalt. En så kallad rutinerad politiker förstår att han bara har makt så länge han håller sig inom den av etablissemanget definierade åsiktskorridoren. Lyckligtvis verkar de tider som Volodarski definierar som normala rinna mot sitt slut. Att han nu är så nära presidentmakten vittnar om att USA blöder. Att misstron mot det etablerade systemet är så stor hos delar av befolkningen att en person av Trumps snitt kan ta sig så här långt. Det är en skrämmande insikt. Kanske skrämmande för Volodarski och etablissemanget,
snarare lovande för det amerikanska folket och även för alla andra folk i världen, då chansen att undvika ett tredje världskrig växer dramatiskt om en person av Trumps snitt kommer till makten istället för en person av Clintons snitt. Om Hillary Clinton skränar hans anhängare, lås in henne, lås in henne. Men inspärrningsretoriken är mer än ett angrepp på demokraternas presidentkandidat. Det är lika mycket en anklagelseakt mot den amerikanska demokratin. Ja, mot de institutionella pelare som bär upp såväl USA som hela det västliga samarbetet. Kort sagt, den världsordning som vi har tagit för given i 70 år. Här har det nästan blivit rätt för Volodarski. Bara mindre justeringar behövs för att stycket ska spegla sanningen. Inspärrningsretoriken är lika mycket en anklagelseakt mot det amerikanska etablissemanget. Ja, mot det institutionaliserade etablissemanget som tryckt ner och sugit ut det amerikanska folket såväl som etablissemangets samarbete mot hela västvärlden. Kort sagt, den världsordning som vi i etablissemanget tagit för given i 70 år. Ja, kanske är sötebrödsdagarna för etablissemanget över ganska snart. Volodarski verkar ju i alla fall ganska skrajsen. Men det sagt är valet mellan Clinton och Trump ungefär som ett val mellan en politiker med både erfarenhet och brister, väl förankrad i sitt lands demokratiska tradition och en tvivelaktig affärsman med maktinstinkter som är liknande en Putin, en Erdogan eller en Duterte. Nästan rätt igen av Volodarski. Lite justeringar bara. Men det sagt är valet mellan Clinton och Trump ungefär som ett val mellan en politiker med både erfarenhet av att starta krig och brister i sina fredssträvanden, väl förankrad i sitt lands oligarkiska tradition och en självständig affärsman med ledarinstinkter som likt Putin, Erdogan eller Duterte vägrar spela med i etablissemangets spel. Det sveper en nationalistisk och auktoritär våg över världen. Jo, det är allt fler som inser att det inte bara är etablissemangets folk som ska tillåtas se efter sina intressen. Även övriga folk i världen har intressen att skydda. Måtte USA bejaka sina bästa av traditioner och hålla dessa farliga strömningar stången. Förhoppningsvis bejakar USA sina bästa av traditioner och kastar av sig etablissemangets bojor idag. Förhoppningsvis fredligare än under amerikanska revolutionen. Och bara genom att rösta fram Trump, den första politikern på flera decennier som inte representerar etablissemangets oligarki i USA.